Hej, jag heter Johan Falk, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Du har förmodligen hört mig säga det här förut. Vi kollar på ekvationssystem, mer specifikt linjära ekvationssystem. Och jag tänkte vi skulle se hur vi kan lösa sådana här ekvationssystem algebraiskt, alltså räkna ut med bokstäver och grejer vad lösningar på olika variabler blir för att få ekvationssystemet att stämma. Det svåra i många lägen är ju att ställa upp ekvationssystem och tolka situationen till ekvationer och samband och sånt där. Men vi tänker oss att vi redan har lyckats med det och så har vi ett ekvationssystem som ser ut så här. Att vi har x är lika med y plus 9, någon form av samband som säger det. Och sen så säger vi också att 2x minus y är lika med 17. Och det här kan vara pengar eller vikt eller sträckor eller vad det nu kan vara frågan om. Men vi beskriver på det här viset i alla fall. Och så har vi satt en sån här fin klammer här som berättar att de här två ekvationerna hänger ihop och ska vara uppfyllda samtidigt. Vi ska använda något som heter substitution för att lösa det här. Och det kan vi göra när vi har skrivit ekvationen på ett sätt som säger att en variabel är summan av någonting annat. Liksom vi har en formel för att räkna ut vad x är i det här fallet. Det hade kunnat vara y också. När vi har det så kan vi göra något så fiffigt som att vi tar det här. Vi har något som säger att x är lika med y plus 9. Och då kan vi ta och stoppa in det här i x i den andra ekvationen. Supersmidigt. Och då får vi något som ser ut så här. Ekvationssystemet här uppe är samma sak som att säga vi har fortfarande x är lika med y plus 9. Det är vårt ena samband. Plus 9 ska det stå med. Och sen så har vi sambandet här under kan vi skriva om till att 2 gånger, och så hade vi x innan, men vi kan skriva om x till y plus 9. Minus y är lika med 17. För det säger att 2 gånger x minus y är lika med 17. Och vi vet att x är samma sak som y plus 9. Så då tar vi bara och stoppar in det här. Och vips har vi en ekvation med bara en variabel. Och de vet vi hur vi kan lösa. Se om vi kan göra det också. Vi tar och förenklar den här ekvationen lite grann. Och behåller den här ovanför hela tiden. Y plus 9 har vi inte gjort någonting med. Här får vi alltså, vadå, vi har 2y minus y. Det kommer ge oss y. Och vi har, nu ska jag ta blått här istället. 2 gånger 9, det är 18. 2 plus, nej, y plus 18 är lika med 17. Det ser ut som att y skulle vara minus 1. Det kan jag ta och skriva upp här. X är lika med y plus 9. Och y är lika med minus 1. Nu stavar jag fel till minus 1. Så, och vi kan kasta på oss den här klammern också. Där! Jag har fått reda på vad y är. Det är jättetrevligt. För att vi kunde förvandla den här andra ekvationen till en ekvation med bara en variabel i. Och det är smidigt. När vi väl vet det, då vet vi att y är minus 1 om den här ekvationen stämmer. Då kan vi stoppa in det i vår första ekvation. Jag är tvungen att byta sida här för jag ser inte riktigt, eller vi får inte riktigt plats med grejer längre. X lika med y plus 9 kan jag försöka komma ihåg. X är lika med y plus 9 är det vi har och y är lika med minus 1. Klammer på det och vi sätter en sån här ekvivalenspil för att säga att det här påståendet vi har är samma sak, logiskt sett samma sak som det vi hade innan. Okej, och det här betyder då i sin tur att x är lika med minus 1 plus 9 och y är lika med minus 1. Och det betyder till slut att x är lika med 8 och y är lika med minus 1. Sweet! Okej, då ska vi se. Det vi har gjort här nu är att vi har ett ekvationssystem där vi har ena variabeln ensam på en sida om lika med tecknet. Och det är jättetrevligt för då har vi en formel för att räkna ut vad x är i det här fallet. Det kan vi ta och sätta in här nedanför. Byta ut x mot uttrycket för det här.
Och det kallas för substitution. Jättesmidig metod som man kan använda i massa olika sammanhang. Till exempel i för linjära ekvationssystem. Då får vi en ekvation som är mycket snällare. För den innehåller bara en variabel. Då kan vi lösa den. Och vi får fram att y är lika med minus 1 här. När vi vet det så kan vi stoppa in det värdet på y i vår första ekvation här uppe. Och vips så har vi en ekvation där med bara en obekant också. Och så kan vi lösa den med. Och jag har varit noga med de här ekvivalenspilarna. Och säga att det påståendet vi har här, om det är sant så måste det här vara sant. Det är samma sak. Jag har bara liksom skrivit om påståendet lite grann. Och jag fortsätter hela vägen ner hit. Där säger jag att x är 8 och y är minus 1. Så det här påståendet ska alltså vara samma som det här uppe. När man har löst ett ekvationssystem så är det ganska fiffigt att kolla så att det faktiskt stämmer. Vi kan ju se här. X skulle vara 8. Och y skulle vara minus 1. X lika med minus 1 plus 9. Alltså 8 är lika med minus 1. Jag kan inte skriva vettigt på den här iPaden här. Och 2 gånger 8 minus minus 1 ska vara lika med 17. Kan det stämma? Det här blir 16 plus 1 blir 17. Stämmer jättebra. Bra. Stämmer. Gör sådana här kontroller när du har löst uppgifter som är lite knepigare där du inte kan se direkt att saker fungerar som de ska. Det är mitt tips. Det kan man få extra gröna rutor för i mina bedömningsmatriser. Om du vill veta. Okej, det är substitutionsmetoden. Vi ska se om vi kan fixa ett exempel till, men det tror jag att jag gör på Khan Academy. Vi ses där. Hej då!